Det ska vara lätt att göra rätt för miljön. Därför finns miljöboxen. Du som bor i småhus kan beställa en röd miljöbox. Den gör det enkelt att sortera farligt avfall. Där kan du lägga nagellack, glödlampor, batterier och elavfall. Helt gratis. När lådan är full kontaktar du Rangsells kundtjänst så kommer de att tömma boxen. Så enkelt är det. Om du inte har någon miljöbox kan du beställa en hos Rangsells.